This is the story of a day of riding with Niclas Öberg, or Mr. Kalaspuff, as is his name here on YouTube. It was the 3rd of July 2021, and we have decided to meet up in Kristdala, which is a village just about halfway between the base camp in Västervik and Niclas' hometown of Kalmar. I had plotted a route through the picturesque agriculture backcountry, which took me through villages like Jorted, with a very cool crossing over the lake Jorten. Niclas was riding from the south, and in spite of having a slightly longer distance to travel, he had arrived before me. So we have just arrived here at the coffee shop. Look at this. Oh. Oh. Klassisk skolkarta. Gud vad fränt. Åker upp här vid Håkansson, så jättefint område. Mycket grusvägar och stigar. Okej. Kaffe, jag kan ta en bulle också. Så får jag fylla på mitt sockerbehov. Då måste man specificera lite där. Jaha, det var himla illa av mig att jag inte gjorde det. Vilken sorts bulle? Kristdala bulle måste jag ha. Annars kommer man inte vara här. Det är självklart. Det är kräm och mandelmassa. Ja, det är jättegott. Okay. Då kom jag i hållet den här, vad hette det? Bråby eller vad sa jag? Ja, just det. Det där staket, Jäskårdsvägen. Det är häftigt alltså. Men det är konstigt, jag har missat den, det där. Den vägen är ju sån här också. Strax bortom. Okej. Det är rena paradiset att åka motorcykel där. Det är ju, jag tror, jag känner igen det där, så om jag har varit där, måste ha varit någon gång. Okej, men de där är den är Biltema, väl? Vad var det du sa? Jula, ja. Det var något som jag funderar på, för jag har ju kollat här. Jag har brukat festa igår. We didn't really have a plan. We just wanted to hang out and have a cup of coffee and get some nice riding on nice roads through the nice countryside. Of course, I wanted to check out that road with the cool fences, so we headed in that direction. On the way though, Niclas knew about an old abandoned bathhouse, so that's where we went first.
Enligt kartan gör det. Titta, det är inte säkert man ska åka där. Nej, vi provar. After a quick decision to ignore a sign, we ended up on this rather excellent gravel road, which, together with the perfect weather, made a pretty spectacular combination. After a while, the gravel made way for tarmac. Still curvy, still hilly, and still matching well with the sunshine bucketing down. Där var de på lördagarna. Lögare dagarna. Det är öppet, sitta. Nej, nu kan jag sitta ut. Det är bäst att låsa efter sig. Det här är ju läckert. Till och med sån där tvålkopp. Eller vinglashållare. Nej, men det är nog sån där sitta på. Jaha, handikappsanpassning. Okay. Där är värmen. Städskåp. Vattenpump. Ja, ta med den hem. Och här. Ja, oh, perfekt. Rotbåste. Finns inte sådana idag nu. Nej. Det här är ju rätt häftigt. Det här är ju helt magiskt. Det här har... Nej, fan, det är omklädningsrummet. Ja, det är nog. Det är våra omklädningsrummet större. Här får det bara vara två. Just nu. Ja, just det. Vi ska se hur många klokar. Ja, precis. Jag får vrida på. Ja, just det, den där. Kommer de. Kokar fortfarande. Det är ju boiler där alltså. Med... Ja. Hälla, bruk. Havla, eller vad fan står det? Ja. En sån vattenpump. Ja, det är pump alltså. Ja, såklart. Jag vill inte låsa där nu. Jag låter nyckeln vara hit, tack. Jaha då. Det var en dörr i omklädningsrummet, eller i duschrummet. Men det är ingen dörr på utsidan. Då var det ett rum till där inne. Hemligt rum. Det var där de hade bastuklubben. Toaletten. Sånt här stället skulle man kunna slå upp tältet på. Ja. Det är någon liten träd. Ah, så jävla lätt.
After visiting the old public bathhouse, we continued exploring the backcountry around Kristdala. There are so many interesting remnants of previous generations all over the countryside. All you have to do is to keep an eye out for it. Sometimes the road takes you right up between the various buildings of a farm. You might wonder why they've chosen to build the house on one side of the road and the barn on the other. But the truth here is that the farm came first, with one wagon trail leading to and one leading away. With time, the trail grew into the road, and now it looks like this. Det måste vara någon kvarn eller något. Ska vi kolla eller? Ja. Det känns nästan som att det har varit mer vatten här förr, va? Ja. Ja, där inne är det ju någonting. Och kolla smultron. Åh, gud vad gott. Här är någon vänlig själ som har lagt ut en spång. Det här är ju inte helt ofarligt för en gubbe på 55. Eller vad det nu är. 55. Ja, just det. Nej, mossa och stenar och vatten är väl inte den bästa kombo. Ja. Vi får skicka in några slavar som trampar runt hjulet istället. Ekorre där. Ja. Precis. I god vikinganda kan vi ha ett gäng trälar. Ja, det här lilla är inte mycket. Där ser det ut som det bara är en hask. Den då? Det är en av dem som flyger omkring, va? Ja. Det? Försiktigt. Står det ingenting om att man inte får gå in? Nej, då är det fritt för. Ja. Det är det generella talet. Här har vi någon bild. Jaha. Ja, det är du. Sätta den på min vinkelslip. Ja, eller som bakdäck när man kör ice racing. Precis. Om jag börjar snurra på den här. Så lägger jag in stocken. Ja. Trängsel här.
This is a stretch of road flanked by the long traditional fences called Jashgård. They're made out of fir tree and no other material such as nails or screws, and can be standing for hundreds of years. Hur planerar vi resan då? Ta 13:20, 13:30, så det är dags att äta. Ja. På med väntan igen. Det är det svåraste tycker jag. Det här ja, passformen är ju... Jag har kört i regnet. Jag har såna där som man kan trä på, men man blir så osäker också. Jag brukar ta hand. Då kör jag hellre utan handskar. Det är inte helt rekommenderat. Det går så bra nu, det har blivit tändstift. Ja. Alltså så illa, det är säkert en månad, han måste byta tändstift och han glömmer han bort det. Visst, det är som att laga taket när det inte regnar. Nej, precis. Så är det ju. Ja, vi kör på tanten då. Ja. Upp till tanten. We decided to finish the ride where we started it, at the cafe in Kristdala. We both had quite a ride back home, which should never be done on an empty stomach. I hope you enjoyed this video from my ride with Niclas this summer. If you want to support my channel, please consider becoming a patron on patreon.com or become a member to this channel here on YouTube. Links in the description below.